MVP Marvillo. Hej. Hej. Så ful. Kan du växla mellan händerna igen på det där för att se hur det ser ut? Ser för jävligt ut. Det är vad du gör med händerna som ser så konstigt. Och du duckar också samtidigt. Så, och så byter. Så, ja, precis. Så, Ser det bra ut? Ja, det är jättebra. Idag ska vi få hem lite bin. Och jag har sett Mr. Bean här borta. Ja. Jag tror jag har sett Mr. två. Beast här borta. Så jag Mr. Beast! Jajamän. Här har vi då Mr. Beast i en liten bikupa. Vi ska bygga... Kan vi inte döpa ett bi till det? Mr. Beast, ja. Och Mr. Bean. Ja. Med två E. Precis, på båda. Ja. Vi ska bygga en campfire så vi kan få ut bina utan att de blir arga. Och sen ska vi få hem dem. Så nu bränner jag upp den här skiten. Och sen är det bara saxar den här, va? Så? Ja. Och då borde de flyga ut snart. Och då ska jag fånga dem med min lid här. Jag kan ta och hugga lite träd så länge. Så jag har det. Där har jag tre stycken ficka där. Fick du ihop tre? På ett... En klipp. Mina... Ja, du menar så. Jag tänkte på bin. För de... Mina har inte ploppat ut än. Ja, men de är nog runt och letar mat. De, ja, de behöver vara inne in i den där på nätterna. Va? Nej, tror du det? Beehive. Är det massa skit? Entity. Fan, vad mycket text det var! Helskotta! Massor med text. Jag har för mig att man inte ser på de där siffrorna hur många det är i, tyvärr. Jo, nej. Kanske inte. Jag tror inte det. Men då kan vi skapa beehives i alla fall med honeycomb. Och ja. Visst är det... Jag tror jag gör tre stycken on the fly här. Precis, det var oak på längst på den. På flugan alltså. Ja, jag kan ju bara göra en beehive. Jag har, det har en till att klippa här, men jag har ingen campfire kvar. Nej, min campfire står ju här och håller på. Så den först... Men jag tror inte bina är kvar här, va? Har du bin? Ja, för fan. Hur många? Nej, det är ju fyra bikuper här på samma ställe. Nej, men jag menar bin. Ja, men det är bin till alla. Du börjar alltid med den gamla. Ja, men... Ja, men det är bin till alla. Gjorde du det igen! Men det är bin till alla. Jag vet inte hur många bin det är, men det är bin i alla. Ja, då föder vi upp bina. Det kan vi göra, då, det kan vi absolut göra. I'm going to kill som blooms. Jaha, här har du... Kom här. Vad fan, jag drar i den med liden, men han sitter fast på en blomma. Som flicka. Han bara, nej, jag vill inte. Det är som Ferdinand vägrar fly från sina blommor. Ja. Så nu har jag tre bikuper och två bin. Ja, och de älskar regn, va? För det kommer det nu. Ja, inte riktigt. Där har du varit med bikupa, ja. Ja. Jag tar så jävla mycket blommor nu, så vi kan bara trycka upp. Det här ska vara i växthuset. Och de just här ska det pollinera saplingsarna som vi trycker varandra ut. Ja, det också. Och man matar dem väl bara med blomma och så blir de en till. Ja, precis. Så blir de blir en till, ja. Ja, precis, precis. Jag satte upp det här snygga staketet på vägen här så att inte villagers skulle smita. Men det går ju bara att snika förbi. Nej, du är inte bi på mig! Du får inte vara arg! Nej, spring! Ja, jag spring! Ja, jag springer. Ja, jag springer. Ja, men de är så jävla långsamma. Jag kan ju gå och plocka blommor så länge. För de är inte snälla på mig ifall jag... Nej! Aj då! Nu dör den! Ja, nu dör den. Du kan mata upp dem där en gång som är där borta så de blir fler. Ja. Fast om den sticker, då blir vi fler arga på dig. Jag vet inte. Jag har blivit stucken nu i alla fall. Nej, de andra verkar inte bli arga. Bara de som bodde i kupan. Aha. Men den ena blev glad sen tydligen. Ja, de kommer ju få tillbaka humöret. Ja, precis. Ah, nu verkar det bra. Nu har jag med mig två bin hem för att se om de överlever. Tre bin. Nice. Då går vi här över. Kom nu, Mida. Mr. Bean. Nu har jag dem i växthuset här. Kom er. Då sätter vi bikuperna här inne då. Spanska för någonting. Det är ett barn och två vuxna med mig, men jag tror att någon av vuxna kommer dö sen. Så det blir en överraskning för barnet. Det blir en jätteöverraskning. Ja. Kan ni gå runt här? Klarar ni det? Nej, det åker ner. Nej, där dog den! Jag kommer med mamman och barnet! Spännande det här. Väldigt spännande. Det händer så mycket i vår lilla värld.
Vad dog den av? Att den stack mig. Aha. Ja, då dör de. Den fick spasmer och dog. Ja. Vill ni komma eller? Jag håller i blomma för fan. Kom då. Och du bebisen. Kom. Hej. Hej. Ja, man kan ju ta dem med lead istället i och för sig. Ja, det var mycket lättare. Ja, mycket, mycket lättare. Kom nu. Let's go! Titta, vad bra. Skitbra. Okej, då går vi in här då. Kan jag öppna? Kolla! Det kommer en kyckling. Sådär! Nu, nu ska vi ju kolla ut hur vi ska lösa det här nu då. Och de ska ju, precis, de har bikupor på ena sidan. Jag sätter upp den sista här. Dunk! Och sen får vi till till andra bara. Ja, och så blommor på andra sidan då. Ja, och ska vi sätta en jämte varje? Ja, eller typ runt. Lite så här, så att de har lite att välja på. Ja, har du så många så? Ja, jag har jättemycket blommor. Då borde de åka över där och så pollinera dem. Nu gör de någonting. Du flyger in i kuporna när det är natt. Jag vet det inte. Det kanske de gör nu också. Kolla. Ja, får se. Flump. Flump. Kom igen, flumpa då upp. Men det här är ett hem! Kanske fattar det om en stund. Ja. De står inte åt fel håll de här va? Nej, det tror jag inte. Men fan vad det blippar! Nej, det ska de inte göra. Jävla redstone-koppling. Det kommer att blippa snart. Det blippar lite. Det blippar det. Nu är de arga igen, varför då? Är de arga på varann? Varför är de sura för? De attackerar ju inte. Nej. De måste vara arga för att de inte har något hem. De har ju 4 hem här. Lite dumma huvudet är de faktiskt. Jag har nog inte sett arga bin som inte är arga på något. Nej, det har inte jag heller. Det är jättemärkligt. Aj! Gick du nära den? Men... Fan, jag har inte gjort något! Jag har inte gjort något! Han är lugn, sa jag! Så nu har vi 2,5 bi. Kan du mata dem? Ja, det kan jag göra. Azur bluett. Här, ät. Eat dem åt. Och så får de glad igen. Pussas lite. Så, bebbe. Men de har fortfarande inte hittat ut. De kanske liksom resetta den här att de vill sova till nästa natt. Ja, jag matade 18 blommor till bebisen där vid dörren. Oh, jäklar. Jag tror att de försöker komma ut nu. För jag undrar om det är för att vi har glass pains. Ja. Det är möjligt. För den här jäveln är bara vid dörren. Eller för att det är lövtak. Oh! Maybe kan, so. Kan det också. Men om vi låter de här vara så... Alltså jag menar att de flyger runt här så det bör ju hända så. Ja, det är ju en som har pollen i arslet som flyger omkring. Så där dog en. Ja, det var den som stack mig. Ja. Ja. Så de... Ska vi sätta de här längre ner eller? Bikuporna. Ja, alltså, jo, men de blev väl arga för att du tog bort deras hem? Kan det vara det? Ja, det kan det ha varit kanske. För att jag tog bort den och skulle titta på den. Ja. Ja, precis. Ja, det kan det ha varit. Men då tog den där som sitt hem då redan. Ja, men de vill inte gå in i den. Men om vi låter dem vara nu, om vi sover liksom så att det får bli en ny dag här. Så ja. Kanske de tänker, åh, vad härligt väder. Nu ska jag ut och jobba. Precis! Åh, vad härligt det är när det inte regnar. Så kanske de tänker. Ja, exakt. Hoppar vi in här igen då. Ut med dig i min säng! Gubbjävel! De sover i din säng? Ja, får tänka sig för. Nu har jag gurgel utanför. Nu ska jag håller den varm också? Det är äckligt. Ja, det är massa... Det luktar svett här nu. Man vill inte ha en varm. Och andra kroppsvätskor. Kiss. Ja, usch. Usch. Ja. Usch. Sängvätare var han. Ja, ah, äckligt. Ja, nu springer jag och tittar igen på de här jävlarna. Vad ser ifall de gör någonting nu då, när det inte regnar? Ja, för det kan vara så att regnet påverkar dem. Ja. Men kan ni sluta existera? Hade du blommor till andra sidan med? Till saplingsarna? Ja, det har jag ju. Ja, jag spiter in där, för nu kommer en creeper. Ba-ba! Ta hand om den, ser du. Ja. Kör White Tulip. Men då kanske de inte... då kanske de inte flyger över om de har blommor på sin sida. Eller vad tänker du?
Ja, men bara så att de rör. Ja, i och för sig. Ja. Bikuperna sitter där. Men jag tänkte vi skulle väl ha bikuper på båda sidorna. Ja, det har jag inte tänkt. Men det kan vi ha. Vi har massor med bin. Så vi kan slå dem jättelätt när vi ska hugga träd. Ja! Det blir väl en bra idé, va? Jättebra. Ja. Jag har satt upp blommor på varje sida här. Vart är bebisarna? Har de flytt fältet? Kanske in i en kupa. Det eller också växte den upp bara för att du matar den så mycket. Det här är också en bebis. Det här är typ en tonåring, tror jag. Finns det tre stadier på dem? Det visste jag inte, men det ser ut som det. Ja. Den här höll ju på nu och suger blomma i alla fall. Honung i arsle. Den honung i arslet, ja. Hatar man för honung i arsle. Ja, det är det värsta som finns. Ja, usch. Sämsta stället att ha honung på. Kommer det myror och grejer. Ja, i arslet. Ja. Är de här broken eller bina i den här uppdateringen? Nej, jag tror bara att de inte funkar så bra med glass panes och det här taket kanske. Ja, det kan vara det. För jag tror inte de har rört blommor och bin. Jag hoppas att de kommer igång bara smäcka till och sen bara, ja, nu vet jag vad jag ska göra. Nu har jag hittat mitt hem, min bikupa. Men du ser ju partiklarna som ramlar ur arslet i alla fall. Det är ju det som ska träffa saplingsarna. Och det ska ju bone meala. Men egentligen skulle det väl vara tajtare mellan. Tänkte jag bara att de skulle åka fram och tillbaka så här. Ja, precis. Jo, men det tror jag blir bra. Men jag skulle vilja ha fler. Jag skulle vilja ha fyra bikuper till. Och även. kycklingen. Och eventuellt någon bikupa i bin. Ja, mitt i bin. Det skulle vi kunna fixa. Ska vi försöka ta med oss någon bebbe härifrån? Jag har ju en till bikupa där borta där jag var som jag skulle kunna klippa i alla fall. Ja. Göra en ny campfire här bara. Ja, visst är det. Nu tittar vi på det. Jag kunde göra 6 stycken så det gör jag fan. Ja, gör det. Jo, men om det finns bin där så kan man ju ta med 2. Ska se. Vad fan, hur många är det till en kupa? 4. 3 comb. Nej, men det är, hur många bin får du plats i en kupa? 5 tror jag. Är det 5? Jag tror det. Eller är det 4? Jag vet inte. Nej, jag vet inte jag heller. 3 Nej. Kändes bra, men det kanske är fel. Man vet aldrig sånt. Här ser det ut som att de var... Eller du har kanske inte tömt den? Jo. Ja, det var en som var fylld här igen. Ja, så. Det går undan. Så då är det bin i den här och det ser man inte här. Nej. Och en till bikupa som jag inte såg. Det var 6 stycken här då, borde det bli. Ja. Jag gör en till sån. En. En beehive. Oh, beehive. Oh, beehive. Där kommer det bi. Ta med den jäveln. Han satt fast i löven här. Kan du, lilla vän? Du ska bo i bin. Kan du? Ja, det ska han göra. Ja, du ska bo i bin. Ja, du ska du. Ja! Hej, den här fick jag inte klippa. Den hade ingen som bodde där. Har du idiot arsel, kom nu. Nej! Nu har jag till 2 stycken. Den här AI är ju jättetrasig. Han vill inte flyga uppåt. Nej, de hasar på marken. De är lite konstiga på det viset. Ja. Där ser jag en till bikupa. Fan, vad många det är här. Ja, tydligen. Så många träffar man ju inte liksom när man spelar normalt. Nej. Bara om man spelar så här onormalt. Onormalt ska man spela. Det är det coolaste. Ja. De här vill jag plocka ner med silkis sen när vi har det. Mm, sure. Har inte jag silkis på något? Jag tror du måste ha det på yxan. Aha, okej. Men ska vi ha en liten sån här då sen? Fast man kan ju inte ha en campfire igång i stan. Jo, det kan man visst ha, för den ska ju ändå vara över den där, ja. Ja, vi behöver ju inte klippa det. Vi kan ju bara låta dem chilla runt i den där. Jag tänkte att då kanske de smiter. Man kan ha dem som ballonger också. Ja, precis. Men de går ju ut ur bikupan ändå, fast det är campfire. Det är bara att de inte blir arga på dig. Mm. Jag sätter upp då en beehive. Jag vet inte hur jag ska sätta den. Ska vi se, har den någonstans här kanske? Man kan göra stolpe kanske? Mm, det är snyggt. Det är snyggt och snyggt, men det är snyggare. Fems.
Jag har varit lite väl exalterad för en liten staket. Ja, för en stolpe. Bara, åh, ja! Där ser jag snyggt! Stolpjävel! Ge mig! Ge mig stock! Nej, gör inte det! Det ser ut som en brevlåda här. Ge mig stock. Väldigt stor stolpe. Ja. Sätter lite blommor runt här. Ja, vad roligt. Den connectar ju också. Ja, tyckte det var trevligt. Och så tar vi dit den här jäveln. Du ser ut som IT. Lite IT-varning. Så, och så lidar vi den där jäveln. Men nu är han högt uppe. Där! Så går det hit. Kom hit en jävel. Och du måste sätta den i stolpen. Kan han ju inte fly. Undrar om han kan hoppa in i den där så den lossnar. Nu försöker han ju gå. Nu går han till en blomma här. Ja. Se om man får honung i röven. Måste titta extra noga om man får det. Ja, just det. Kan titta så noga faktiskt. Ja, ser du något? Nej, inte än. För jag vill veta vad som händer när han försöker gå in i bikupan. Nu har han honung i röven. Det ser jag. Väldigt väl. Ser det? Liksom, kan han hoppa in med den där? Eller? Då borde ju liden försvinna. Ja, det borde den göra. Det hade varit jättesmidigt om man kunde gå in i den och den bara satt kvar. Ja, jag är lite rädd att han smiter nu. När han inte fattar att det här är hans hem. Ja, precis. Risken finns. Nu är den här uppe och flyger bara. Och nu hovrar han lite. Han kanske kikar in den där andra bikupan jag satt i swampen där. Eller i parken menar jag. Ja! Nu åker jag ner. Nu. Var ska du nu då? Nej, men... Han vet inte. In i ditt hus, äckelbi. Just det, ska vi döpa om några också? Just det. Ska vi... Jag har två name tags. Ska vi döpa de som är inne i huset där? För de borde inte försvinna. Precis. Ska se vart jag satte ut den där då. Klonken har jag satt ut någonstans. Jag sätter en till bikupa borta vid swampen här. Ja, nice. Sprider ut den lite. Ja, den där bit verkar vara där. Den verkar vilja hänga där. Jag gillar de där blommorna. Ja. Där var det ingen klonk. Var fan satt jag ut klonken? Den är inte urkäntingen. Har vi en klonk där? Det kanske vi har. Kanske, jag ska kolla. För jag hade en extra nämligen. Jag för mig att jag satt ut i ett hus idag. No klonk. No klonk. Men har jag den hemma då? Hebba. Hebba! Hebba titse. Hebba lille! Det där var det ju... Sån grinder. Och här då? De här är inte... Flint. Haha! Bina är inte friska. Vad sa vi? Mr. Bean. Mr. Bean, ja. B-E-E-N. Ja. Nej, det gick sönder! Och nej då! Då har vi bara en Mr. Bean. Jag har inte råd med en ny. Ska se om jag kan skramla ihop till en ny. Ja. Och sen, vad sa vi? Mr. Beast. Beanst. Eller vad sa vi? Beast. Ja, Beast, ja. Ja. Så, Mr. Bean. Mr. Fan, Bean. Det är ju bra. Ja, det är jättebra. Jag älskar det. Då sätter jag nya klonken vid enchantingen. Ja, det blir bra. För det passar den. Jag trycker ut lite blommor här och sånt. Jag matade bina där inne i växthuset. Jajamän, jag väntar i enchantingen. Där är du. Här är jag. För den där kommer jag behöva om man ska kombinera ihop och så. Snyggt, det här blir skitbra. Knappen. Mr. Beast. Så. Som nu tror inte ni att vi stavar fel, hoppas jag, för att det här är alltså som det blir bi. Inte bi annars. Nej, det blir inte bi. Ska se vem är det här då? Är det här Tom? Ja. Mr. Beast och Mr. Bean är här också. Så jäkla bra. Asbra. Men nu hörde jag någon som gick in. En kupa. Ja, jag hörde också flump. Så det funkar väl på något vis. Den här är full, typ. Eller vad har den på sig? Det är tre. Level 3 är det på den.
Level 3. Jag kommer inte ihåg vilken level den är. Ja, men det går upp till 5 tror jag. Han är level. Mm, jag tror det han är level 5 och sen kan man skörda. Ja. Vilken var det de gick in i? Var det den då kanske? Jag gick inte. Nej, för jag satte upp en ny här. Hade en till övers. Ja. Jag hoppas det växer upp lite träd snart. Vi får se hur det funkar. Men ni får... tack så mycket. Får vi tacka? Inte ni. Att ni har tittat på det här. Nej, ni får inte tacka. Det är kul med lite bihus, tycker jag. Ja, det är det. Har vi fått bihang? Bihang. Ja, väldigt behagligt. Ja, det var det. Ja, ha det bist. Vi hörs imorgon. Hej då. Hej då.